Titta! Otroligt! Gud vad du har gjort fint! Lova. Hallå Lena. Hallå Lena. Det är mamma. Jag ringer från Ystad lasarett. Din mor bad mig kontakta dig. Ja, varför ringer du hit? Hon är svårt sjuk. Hon vill att du kommer. Tänk på Esther Williams dyk. Jag är stark folk. Bra gener. Du är som jag. Sisu. Jo, det kan du.